Mitt namn är Carl Edin, jag är 29 år gammal och kommer ursprungligen från Borås, men numera bor jag i Göteborg. Jag har ridit upp ett par unghästar upp hela vägen till de här korta Grand Prixna, unghäst-Grand Prixna, och så har jag varit med mycket i unghästchampionaten. Jag är ganska nischad på unghästar. Förhoppningsvis blir de väl äldre, så snart kanske det blir äldre hästar också. Det bästa med att jobba med hästar och anledningen till att jag överhuvudtaget jobbar med hästar är att jag har alltid varit väldigt fascinerad av djur. Och det är fortfarande det jag tycker är som mest fascinerande varje dag, att liksom kunna klura ut vad de här djuren de kommer aldrig prata mitt språk, men att för mig att kunna lära mig att förstå deras språk, det är nog det som driver mig mest. Jag började rida på ridskola hemma i Borås när jag var 7 år gammal. Och på ridskolan, han hette Classic Memory. Han var inte alltid jätterätt, han var ganska lat. Men jag tror att efter bara en säsong på ridskolan så var jag helt säker på att det var det här jag ville göra. Min bästa egenskap som ryttare är nog att jag är ganska nyfiken av mig. Jag är nog inte rädd för att prova nya sätt och nya grepp på klassiska saker. Jag är inte rädd för att misslyckas på det viset, utan jag vill nog gärna se någonting. Det kan vara en film eller det kan vara en ryttare jag ser på en framlinje som gör någonting. Så jag är nog inte rädd för att försöka apa efter och efterlikna det och försöka liksom lära mig hur kan jag applicera det in till min egen träning. Mina mål med det jag håller på med är nog egentligen bara bli den liksom bästa ryttaren jag kan bli. Och jag tycker det är jättekul att tävla, men jag tycker också väldigt kul bara liksom att utvecklas som ryttare och som hästmänniska. Det bästa med dressyr är nog att man kan ta de här djuren, stora djuren, och göra egentligen ganska, på ett sätt är de ju väldigt naturliga, för det är naturliga beteenden som hästen gör, men det är extrema varianter av naturliga beteenden. Så det tycker jag är kul med dressyr, att man kan lära de här djuren och göra de här svåra rörelserna och på ett så enkelt sätt så att ingen annan utom jag kan känna det språket, eller man kan inte se det i alla fall. Min favoritdressyrrörelse, jag tycker det är väldigt kul att jobba med trav, att utveckla trav, och jag tycker det är en rolig rörelse, för det kan vara en häst som har en ganska normal trav. Och sen så med arbete och med träning så kan det ju bli en fantastisk trav. Jag vet inte vad mitt värsta hästminne är, men mitt mest pinsamma i alla fall, det var att jag tävlade en gång och hade mobiltelefonen på mig. Och min mamma ringde mig när jag tävlade mitt i programmet. Och vet ju hur det är på dressyrtävling, det är ganska tyst. Så när min telefon började ringa i fickan så hörde ju alla det. Och jag själv också tappade såklart fokus, och domaren också. Och dessutom så mammor fungerar, så om man inte svarar första gången, då ringer de ju tills man svarar. Så mamma fortsätter ringa hela programmet igenom. Tills jag gjorde sista halten och fick ta upp telefonen och säga: vad är det för något? Vad vill du? Och då skrev domaren någonting typ att nästa gång kanske du ska stänga av telefonen när du tävlar. En ledig dag, det låter kanske skittråkigt, men jag tycker det är superhärligt att bara vara hemma och inte jobba. Jag trivs väldigt bra här i gårdsmiljö och bara kunna pysa runt här och prata lite med folk och kanske hänga med en häst eller bara så här. Det är kvalitet nog för mig. Idag har jag många förebilder och det är nog samma sak där. Jag kan bli jättefascinerad av en duktig entreprenör och även liksom se upp till ryttare som Katrin Dufour, som är en fantastisk, inte bara ryttare själv, men också en otrolig ambassadör för vår sport. Det är otroligt kul att få vara med i Träna med Patrik och få ta del av all hans otroliga kunskaper. Men han är ju ett otroligt exempel på en ryttare som har under väldigt många år bevisat inte bara att han är en fantastisk ryttare, men också hur långt man kan komma på hårt arbete. Han är väldigt spontan, det är väldigt lätt, det blir aldrig jobbigt när man jobbar med Patrik, och det tycker jag är viktigt. Och man tänker också att man ska ha kul med det man gör. Och det är verkligen Patrik ett bra exempel på. För om man ska hålla på i så många år som inte bara Patrik har gjort, men förhoppningsvis många år till, så är det viktigt att man har kul på jobbet, och det känns verkligen när man jobbar med Patrik att han tycker det är kul det han gör.